Mitt namn är Adrian Flindrichsson och vi är här för att presentera den nya superprodukten Grönsaksmaskin 6011 för just er. Den är packad med krafter och kommer att förändra ditt, ja just ditt liv för alltid. Är du trött på att tvinga i den där lilla broccolibiten i varje dag? Här kommer en fantastisk, perfekt och utomordentlig pryl som kommer att förändra ditt levnadssätt för alltid. Proffset Bertil, känd från TV, är här för att demonstrera. Hej, mitt namn är Bertil Benfone och jag kommer att intressera er för den nya grönsaksmaskin 6011. Här har vi våra grönsaker som inte alltid lockar alla magar på det sättet vi vill. Det vi börjar med att göra är att öppna locket till grönsaksmaskinen. Helt enkelt, drar handrörelsen bakåt, dra upp och sen har du ingången. Du lägger försiktigt i grönsakerna. Alltihopa ska ner utan minsta problem. Sen stänger vi locket, vi stänger och trycker ner den. Helt utan problem. Vi trycker sedan på knappen. Väntar. Och hör. Plinget. Sen öppnar vi locken. Och ser. Vad kommer fram? Det som kommer fram är helt klart kakor. Pepparkakor. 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 Det är ärtorna. Pepparkakorna blir det. Och sen har vi en bulle här som blev av den lilla moroten. Pepparkakor. Ja, det är mängder. Vad ska man säga om det här? Helt fantastiskt. Och det bästa är att man kan göra det om och om och om och om igen. Utan några problem. Minsta lilla grönsaken. Ner. Stäng. Öppna. Ta ut godsaken utan några problem. Hur mycket kan det här då kosta? 1000 kronor? 2000 kronor? Bara 500 kronor. Bara 500 kronor? Det är helt sjukt. Ta den på en gång. Och kör på. För att ni ska få er så mycket nyttigt som möjligt. Tack så mycket. Har du dåliga former? Lockar sötsaker mer än grönsaker? Behöver du lura i dig dina barn grönsakerna? Grönsaksmaskin 6011 finns nu ute på marknaden. Köp den endast för 500 kronor. Ring 08 48 47 32 7 för att beställa. Beställer du idag så får du även med en påse majs och en påse paprika på köpet. Allt för att du ska kunna skapa dina egna godbitar. Vi har nu hört våra experter, så nu över till lite övriga synpunkter runt om i hela vårt land. Där vi har tagit in de som har fått sig ett mycket, mycket, mycket bättre liv tack vare Grönsaksmaskin 6011. Ja, en gång så var jag en riktig människa. En riktigt bra idrottsman. Men som sagt så drog jag in i det här vimlet av icke äta grönsaker. Och se på mig nu. Rynkorna började svälla ett galet bi. Och min mun började hänga eftersom att allt onyttigt gjorde mig inte gott. Men efter att ha fått sett Grönsaksmaskin 6011 så har jag fått bevittnat någonting som gjort mig väldigt glad. Och i framtiden så hoppas jag slippa allt det henne för att börja ett mycket sundare liv. Så gör som mig
och köp grönsaksmaskin 6011. Det kommer hjälpa just dig. För några år sedan så var jag väldigt tjock. Det var en jobbig tid för mig. Och jag vet inte vad jag ska säga om det nu. Jag blev mobbad. Och det är inte för mitt hår. Utan det var för mitt storlek. Grönsakerna var aldrig något som lockade mig riktigt mycket. Men tack vare grönsaksmaskin 6011 så fick jag i mig grönsakerna och proteinerna som behövdes för mig. Så idag lever jag ett vanligt liv och lider inte av någon sorts fetma. Och ja, det gör mig så glad att jag mår bra. Så vill ni göra er själva en god tjänst, köp grönsaksmaskin 6011. Vi har lösningen till vad det är som gör just dig till att bli en bättre person och må mycket bättre. För dig personligen så är det viktigt att du blir hälsosammare. Du kommer må bättre, du kommer orka mer och du kommer verkligen att leva för fullt. För gruppen kommer även vara fantastisk, för folk kommer se att du blir en helt annan person. Så köp grönsaksmaskin 6011.